Professor Perry Link talade vid ett ledande taiwanesiskt forskningsinstitut i förra veckan. Han belyste hur Kinas auktoritära regim förtrycker både sitt eget folk och människor utomlands. Under sitt föredrag beskrev Link KKPs censur som en gigantisk anakonda som ringlar sig i en kristallkrona. Anakondan symboliserar en fara som kan slå till när som helst, även om ingen vet när. På grund av den lever människor i rädsla och undviker att ta risker som kan utlösa den. I klartext förklarade han att under en auktoritär regim kommer självcensuren från den rädsla som skapas av regimens politiska makt. The limits of self-censorship are vague. The regime deliberately makes it vague. For instance, if I'm told I can't visit China and the blacklist doesn't provide a reason, the lack of clarity will make me more likely to self-censor out of fear and uncertainty. Link svartlistades av KKP för att ha hjälpt en framstående kinesisk dissident att fly från Kina efter massakern på Himmelska fridens torg 1989. Han förklarade att vissa ungdomar censurerade sig själva när de såg att han var svartlistad och undvek att prata om känsliga ämnen. Han säger att självcensuren har blivit automatisk, en naturlig reaktion bland folket och de intellektuella. Among the victims of the CCP, there are various groups such as the Tibetans, Uyghurs, Mongolians, Falun Gong practitioners, and intellectuals labeled as activists, among others. However, on the issue of the anaconda in the chandelier, I believe mainstream society has also become a victim. När det gäller frågan om Taiwans självständighet säger Link att den akademiska världen i Amerika ofta undviker att använda ordet självständighet. Istället kallas det för frågan om Taiwansundet av rädsla för att provocera Peking. Det kinesiska kommunistpartiet gör anspråk på den självstyrda demokratiska ön som sitt eget territorium och har hotat att med våld ta över den. Detta trots att de aldrig har styrt Taiwan.